Björn Söder, ni har ju tidigare anklagat av era meningsmotståndare för att vara nyfascister. Nu går landets stats- och finansminister ut och kallar er för det också. Hur kommenterar du det? Jag tycker det är väldigt anmärkningsvärt att en statsminister och finansminister anmäler sig av sådana epitet och beskyllningar. Och jag tycker att man borde be om ursäkt. Flera av era företrädare har ju anklagats för det, bland annat för uttalanden om huruvida Zlatan är svensk eller inte. Du själv har ju varit i skottgluggen tidigare när du jämförde homosexualitet med tidigare lag. Allt det har ju anförts som bevis för att ni ska ha fascistiska tendenser. På vilket sätt har ni ändrat det? Jag hörde inte vad du sa, men jag har aldrig jämfört eller jämställt homosexualitet med tidelag. Det har jag aldrig gjort, så det blir en kraftfullt debatter. Men när det gäller nyfascism och liknande, jag vet inte vem som hittar på de här begreppen och definierar dem, men uppenbarligen finns det någon som gör det för att det ska passa in och slå mot Sverigedemokraterna. Men jag tycker det är häpnadsväckande att man använder sådana epitet. Det är ett konservativt parti och konservatismen har ingenting och kommer aldrig ha någonting med fascism att göra. Och praxis var väldigt viktigt när du själv skulle väljas till en av talmännen. Men nu bestämde ni er för att bryta mot riksdagspraxis när ni skulle fälla budgeten. Är inte det hyckleri? Så vi ansåg, för det första så är det ju Socialdemokraterna först och främst som har brutit mot praxisen genom att de förra året tillsammans med oss bröt ur delar av alliansregeringens budget och röstade ner. Så att frågan är vilken praxis man ska följa. Sen har vi ju till exempel inte blivit insläppta i kvittningssystemet. Det är en praxis också att alla partier i riksdagen ingår i det. Och vi menar på att ska vi följa praxis till punkt och pricka, så menar vi på att då ska man också respektera och låta oss få vara med i alla sammanhang där det är praxis att vi är med. Och det har man inte gjort tidigare. Man pratade redan förra valet 2010 om att man skulle minska antalet utskott eller platserna i utskott för att utestänga oss. Vi fick till exempel inte sitta med i utrikesnämnden. Vi fick till exempel inte biståndspengar som vi kan fördela och så vidare. Så att all den här praxis som man pratar sig varm om nu har man inte själva följt. Och i det här fallet så tycker vi att det som står över all praxis och står över huruvida vi själva kommer att behålla en lågmästarroll eller ej, det är att prioritera Sverige och att rädda Sverige. Och det menar vi på att det är högst prioritering. Och idag är det så att nu föreslår man att man går från en redan extrem invandringspolitik till en ännu mer extrem invandringspolitik genom att öka volymerna ännu mer. Och det här kommer att förändra det svenska samhällets grundvalar och utsätta det svenska välfärdssamhället för ett enormt tryck. Det kommer att vara högst kännbart för alla svenskar inom de närmaste 4 åren. Och då menar vi på att det är det högsta prioritet, det är att se till att få en kursändring.